Jag gick på Gralla. Ja, jag ser det i måndag. Och det är, dessutom så är det alla hjärtans dag. Och inte nog med det så har jag faktiskt fått en autograf med posten in. Och det är ju kul. Förra veckan så fick jag inte en enda autograf. Och det var tråkigt. Men ja, idag fick jag en i alla fall. Det är från en kompositör. Han är, skriver filmmusik till en del kända filmer, Bröderna Lejonhjärta bland annat. Jag får säga, i Bröderna Lejonhjärta var det var ju två kompositörer där, Björn Isfält och sen plus som jag fick att dra från idag. Han har också gjort vignetten till Bully Bumpa. Och han heter Lasse Dahlberg. Och den här bilden som jag har fått signerad, den är från den här gamla vignetten till Bully Bumpa som har ni. De bytte ju vignett för länge sedan till den som de har nu, men förut så var det, och det handlade om en annan vignett, och då var så Bully Bumpa raken lite annorlunda ut som ni ser då. Sen den här då, den här gubben här, han var inte med och han är inte med i nya vignetten, menar jag. Ja, i alla fall, men han Lasse, han har signerat här och på baksidan som ni ser. Han har skrivit, en hälsning här också till Emil med varma hälsningar. Lasse Dahlberg. Ja, så ja, hoppas att det strömmar in igen att vi går för nu i veckan, nu borde lagt så. Yes, men det var allt för den här gången, så vi ses igen i nästa video. Skepp och hej på er.